Vart är vi idag? Borås, Skåra. Skåra. Borås, Skåra, exakt som jag sa. Borås, Skåra. Oj. Är det där en Skåra? Ja. Så där, nu har vi kommit fram till Borås Skåra. Det var cool. Hallå? Ja, det är coolt. Är den cool? Ja, det är klart. Den är 100 meter lång. 10 meter hög. Och nästan 2 meter bred för sina ställen. Ja, vad coolt. Borås Skåra. Borås Skåra. Nej, det är coolt. Vilken sten som har kilat sig fast. Ja, nu ska vi upp på utsidan. Kolla, där borta är... Där ser man. Där borta är Värubruk. Där. Och där har vi Ringhals. Bua och havet. Vackert. Nere i Skåran. Här kanske man kan se kanten. Hej, där är det. Vart är såg jag att jag ja. Ett ganska fantastiskt fenomen. Ja. Det är inlandsisen som har skapat detta. Det har jag läst mycket i skolan. Ja, inlandsisen, ja. Ja. Eller om det var något vatten som hade skapat den. Men det är gammal i alla fall. Ja. Helt klart sevärt. Ingen lång vandring. Bara några hundra meter faktiskt från bilen. Så, ja. Helt klart sevärt. Är ni i Varberg? Åk hit och kolla. Ja. Ja, den fortsätter här på andra sidan Abbe, men man kan inte riktigt gå här. Och det går väldigt djupt neråt där. Ja, där blir det svårt att gå ner. Jag får ta stigen istället. Oj. Vad var det du sa om att inte bryta ben för kökan? Gubben trillade.